Lägerelden som blev en miljardindustri. Varför vägrar vi flytta till jobbet? Och så ska vi prata om AI för barn. Det här är Mammons rike. Ni är välkomna. The kingdom of Mammon. Economics. Pop culture. Finance. Mammons rika. Ja, AC Mammon vilar denna vecka på två trygga åsiktsbackar. Det är Fredrik Strage och Åsa Linderborg. Jag tar då för övrigt, ni kanske skulle fråga det, men jag tar rollen som centralt placerad åsiktsfördelare. Jag trodde du var bollkalle. Kul. Men på topp så har vi under sommarens transferfönster köpt en riktig målgörare i form av Olof Lund, sportjournalist och författare, aktuell med den här boken, Den sista lägerelden, som vi ska prata om en liten stund. Olof, hur orimligt är det att du aldrig vunnit Guldskölden egentligen, utsetts till Sveriges främste sportjournalist? Inte alls orimligt, det är ju supportrarnas sajt, Svenska fans. Jag stryker inte medhårs på det sättet och jag går inte hem i de kretsarna, så att det känns fullt rimligt. Vilka fans är jobbigast? Man får fråga. Det är ju alla storklubbar, det blir ju så att det kan blåsa till. Att oavsett om det är Malmö FF, AIK eller Hammarby, alltså, då kan det bli lite jobbigt. Du stryker inte medhårs, säger du. Stämmer att du tackade ja till Alla mot alla på femman för att bli mer folkkär? Nej, det gjorde jag inte. Jag trycktes in i första provsäsongen där bland annat Åsa Linderborg var med. Och sen var jag på väg att åka ut, men jag överlevde som ett mirakel och sen gillade jag att vara med. Så att, nej, det har ingenting med folkkär. Det fanns ingen baktanke. Jag tyckte bara det var kul. Mammons rika. Vi kastar oss ut på arbetsmarknaden. Över 500 000 svenskar står just nu utanför arbetsmarknaden. Och samtidigt så finns det branscher som formligen skriker efter jobb. Sven-Olof Daunfeldt, chefekonom på Svenskt Näringsliv, säger att, citat, det är orimligt att staten betalar ut a-kassa till en elektriker i Malmö när det saknas elektriker i Skellefteå. Vi måste våga kräva mer av individen, slutcitat. Och det här är något som har funnits på den politiska agendan från och till. Senast var det Liberalerna som luftade idén. Och jag tycker att det här är lite festligt, för här sitter jag med 3 personer som har flyttat till Stockholm för jobbet. Och stackars oss. Åsa, jag tänker, du är ändå proletariatets vän. Ska man tvinga folk att flytta när det finns jobb på annan ort? Jag tycker inte man ska tvinga folk att flytta. Men frågan är intressant. Det är ju ganska viktigt att vi känner i Sverige att vi inte betalar skatt för folk som inte vill arbeta. Det är demoraliserande. Jag tror att alla människor mår bra av att jobba också. Man får en självständighet som människa som mår bra. Men jag har ju en pappa som var metallarbetare som blev arbetslös när han var 50 år för att de la ner metallverken. Han har inga tänder, ingen självförtroende, ingenting. Att kräva att han skulle flytta till en annan stad när han bara hade varit utanför Västerås 2 gånger i sitt liv. Det är ganska hårt att kräva det. Jag tror inte att han hade klarat det. Och han levde hela tiden på hoppet att jobben skulle komma tillbaka till Västerås. Och vad händer om man flyttar till en stad? Man får ett jobb och sen så läggs även den fabriken ner. Alltså hur mycket ska man tvinga folk att flytta? Så jag skulle inte säga att det är så himla enkelt. Bara säga att du måste flytta. Jag hade också en pappa som blev arbetslös. Han var 52 år. Han blev arbetslös i 90-talskrisen. Han är arkitekt. Och så min pappa också då. Fast min pappa var metallarbetare och din pappa var arkitekt. Ja, och han blev erbjuden ett jobb i Arboga. Mm-hmm. Och då drog hela familjen till Arboga en helg. Och efter det så fattade min pappa beslut att här kan vi inte bo, här är för tråkigt. Så han fortsatte vara arbetslös i Stockholm. Vi flyttade hela min barndom för att min pappa bytte jobb inom Handelsbanken. Jag födde i Linköping, flyttade till Växjö, sen Nässjö, sen tillbaka till Linköping. Tänk om han hade... Tänk om banken hade gått i konkurs när vi bodde i Nässjö. Blev vi kvar i Nässjö hela livet. Hemskt. Jag hade som bäst varit basist i Backyard Babies. Men det här exemplet från Svenskt Näringsliv är ju konstigt. Visst är det konstigt. En elektriker i Malmö bör då flytta till Skellefteå för att jobba på någon elbatterifabrik då, antar jag. Som numera är nedlagd. Nej, den lever fortfarande. Okej, men vad ska man göra i Skellefteå ändå?
Ja, men man måste ju jobba. Ja, men jag tycker jag har varit utbytesstudent i USA och den familjen, det var 5 barn. Det var Upstate New York, deras 2 huvudarbetsgivare, 2 maximum security prison, så inte så en ljus arbetsmarknad. De är utspridda över hela USA, det är ju inga små avstånd. Det finns ju någonting där i USA att man rör sig väldigt mycket och jag kan ju förstå den här instinktiva känslan att man inte ska flytta, men någon mer, vi är ju för fast, alltså vi flyttar inte som man hörde från norra Sverige när man la ner massa arbetstillfällen en gång i tiden. Det är ju inte så produktivt. Jag tror ändå att man behöver vara lite mer öppen för att flytta och kanske din pappa kunde kanske jobbat i Arboga och så kunde ni bott kvar i Stockholm. Pendlat, alltså lite mer terränggående måste man nog vara för att kunna hänga sig kvar. Vi barn var väldigt positiva till detta, att han skulle veckopendla, men han var inte det. Mm. Alltså det svåra med om man blir arbetslös och ska flytta någonstans är kanske att man sitter på ett hus med lån som ingen vill köpa därför att det här är en avflyttningsort. Hur ska man göra med det boendet? Låt säga att du är skilsmässoförälder och tvingas flytta. Ja, men Det gör ju det att du kan inte vara en varannan vecka förälder längre. Så att man kan säga så här bara flytta. Nej, jag säger inte man det, ganska men man måste- dålig... men jag tror att Jag folk... pratar nu om regeringen och inte om dig. Ja. Dålig fantasi hur folk kan ha det. Ja, och det behöver man ju ta in i beaktande. Men det finns ju ändå så att skattesystemet är utformat så att du kan ju ha avdrag för dubbelt boende under upp till 3 år. Att du kan ju faktiskt pendla och se till, kan jag skapa något, vänta, kanske återhämta sig fastighetsmarknaden. Alltså jag fattar att det finns massa problem. Men vi är ju för låsta i Sverige. Vi behöver kanske luckra upp det lite grann. Men då ska du få en svår nöt här. Nu är det nämligen så att hypotetiskt så Fotbollskanalen läggs ner. TV4 klipper banden med Olof Lund. Men Arbetsförmedlingen, de matchar dig med ett jobb som sportchef på Borlänge Tidning. Flyttar du? Jag hade... Ja eller nej? Svenska folket kräver ett svar. Ja, nej, men om inte det finns något annat alternativ så hade jag gjort det. Men vad gör du sen då när Borlänge Tidning lägger ner? Nej, men Då sitter du där med ett hus som ingen vill ha. Jag kanske inte börjar med att sälja. Okej, då säger vi så här. Ja, men jag fick inte jobb som journalist för jag blev utlåsad i Stockholm. Ja, vad gjorde jag? Jag jobbade på Göteborgs-Posten, dubbel bosättning i 3,5 år. Vi fick barn, min sambo var här i Stockholm med barn. Ja, jag tror det var kul att ligga på de SJ-tågen alltid. Nej, det var inte jättekul, men jag gjorde det. Så att jag har testat på det. Men den totala samhällskostnaden kan ju bli större om du hamnar i Borlänge, tidningen läggs ner, du är fast där. Vad ska du hitta på? Du kanske bara coacha ett eget fotbollslag eller någonting. Det funkar inte. Istället startar du någon typ av gängkriminalitet. Vad gör man i Borlänge? Jag menar bara att tvinga folk att flytta väldigt, väldigt stora avstånd tvärs över hela landet. Det kan leda till större problem än bara arbetslöshet. Nej, fast det är lika stor sannolikhet, kanske till och med större sannolikhet att jag blir gängkriminell här i så fall, i Stockholm, än jag blir det i Borlänge. Ja, men där är du isolerad. Nej. Jag tänker att du skulle kunna bli en bra sportchef för Dalkurd till exempel. Ja, men de har flyttat till Uppsala. Du måste vara lite påläst. På flytta jobben. Är det också en tidning? Nej, det är ett fotbollslag. Jaha, förlåt. Som grundades i det kurder som grundade Dalkurd, Dalarna kurd. Borlänge flyttade till Uppsala för rätt många år sedan. Men ja. Det är därför men Brage tar vi istället. Ja. De finns ju kvar. Ja, Domnarsvallen. Det är de Per Burman hejar på. Ja. Brage. Det är alldeles riktigt. Vi ska se hur pass flyttbenägna mannen och kvinnan ute i den bistra svenska verkligheten är. Vi ska se om vi kan hitta några stockholmare som är beredda att gå i exil. Du blir av med jobbet i Stockholm. Du blir erbjuden ett nytt jobb i Skellefteå. Drar du? Allt beror ju på. Samma lön? Ja, men just nu nej, alltså så. Men Varför inte just nu då? för att jag trivs bra här. Ja. Skulle du kunna tänka dig att flytta från Stockholm för att du får jobb någon annanstans? Jag flyttade faktiskt till Stockholm för att jobba här. Från? Norrtälje. Det är inte jättelångt. Det är en stor flytt, nej. Nej. Men säg så här att du blev av med ditt jobb och så går du på a-kassa och så säger a-kassan vi har hittat ett annat jobb till dig likvärdigt med det du hade i Stockholm i Skellefteå. Skulle du flytta? Nej, jag tror faktiskt inte det. Varför inte då? Alla mina vänner är här och min familj och så vidare.
Arbetsförmedlingen kommer och säger du, vi har ett likvärdigt jobb till dig i Sveg. Flyttar du? Nej. Varför inte då? Ja, vart ligger Sveg? I Härjedalen. Härliga Härjedalen. Ja, nej absolut inte. Då ska jag lämna min man och mitt barn? Det går ju inte. De får ju flytta med. Men då blir han arbetslös istället. Just nu, jag är arbetslös och bor i Tierp. Och från och med november eller december så kommer ju de börja kräva av mig att jag söker jobb i hela Sverige. Och det tycker jag är totalt fel. Min man har ju jobb i Tierp, så jag vet inte riktigt hur de tänker. Om jag kan ju inte flytta ifrån min tvååriga dotter. Det är ju totalt omöjligt. Och ska de flytta med mig, då blir han arbetslös istället. Det är så orimligt. Du går på a-kassa, säger vi. Du har blivit av med jobbet. Arbetsförmedlingen ringer och säger du, vi har ett likvärdigt jobb till dig med samma lön i Landskrona. Ja, det skulle jag nog kunna tänka, men jag har ju 3 barn så det är väl lite det som styr också. Men absolut, alltså, jag har inga sådär starka preferenser att jag måste vara i Stockholm. De får flytta med. Ja, alltså det här med skola är ju också inte bara att hoppa ur så. Det ska ändå mycket till med kompisar och så för dem. Men visst, jag tror den givna situationen skulle jag utvärdera då. Det här är lite intressant, Olof, för att å ena sidan så argumenterar du här för att man ska vara lite geografiskt mobil. Men när du var 14 år, då fick ju din pappa ett fint jobb i Helsingborg. Men du vägrade flytta från Lund. Det är alldeles riktigt. Men man har ju andra incitament när man är 13-14 år. Jag skrev ett kontrakt med mina föräldrar mycket noga när jag var 13 att jag inte behövde flytta mot min vilja. Så att jag såg till att lösa det. Men det är ju något annat när man är på arbetsmarknaden än när man måste följa skollagen och skolan. Och är försörjda sina föräldrar eller försörjda staten? Ja, precis. Ja, kontrakt och kontrakt. Nu fick jag ju flytta in till goda vänner till mina föräldrar och de på något sätt var väl med och försörjde mig också på det sättet. Ja, nej men... Jag frågar, är ditt efternamn taget för hela din hemstad? Jag vet inte, för pappa är egentligen från Landskrona. Apropå Landskrona, en trevlig stad, därför jag håller på Landskrona Boys. Men det fanns, min farfars far hade ett kondis i Lund där piraten hängde. Så att kan ha varit taget därifrån, men jag har aldrig riktigt forskat i det. Men det känns, är det inte så att det känns mer som att vi var mobila utifrån arbetsmarknaden förr i tiden? Har vi blivit mer stationära? Jag läste en undersökning om USA. Som Olof nämnde här inledningsvis så har folk av tradition flyttat där väldigt, väldigt stora avstånd tvärs över hela landet. Och det är som att flytta över hela Europa för att få jobb. Men det har minskat under de senaste 10 åren. Folk flyttar mindre och mindre i USA beroende på att det är så knepigt med fastighetsmarknaden. Den är så osäker att de inte vågar sälja. Och så folk blir mer tenderar att stanna kvar på samma ställe. Så vi har, alltså staten och så, de flyttar ju hela tiden. Vartannat år flyttade de. Så det är inte typiskt svenskt att inte flytta. Nej. Skulle jag inte säga. Men på 1900-talet så där flyttade ju en person som tillhörde LO-kollektivet 3 gånger i sitt liv. Man flyttade från föräldrarna och så gifte man sig. Så bodde man där och sen så flyttade man kanske en gång till. Ibland bara. Är det inte en rest liksom från folkhemmet? Alltså det här lite från vaggan till graven. Att man staten skulle ta hand om en. Men arbetsgivarna fanns. Ja, och metallverken fanns. Man jobbade kvar på bruket. Ja, och fanns det inte jobb så ställde man på något sätt krav på staten att det var upp till staten att fixa. Alltså om vi tar Landskrona då. Varven lades ner, man försökte ordna andra industrier till Landskrona. Det var ju inte så att man sa till dem i Landskrona men ni ska flytta, utan vi försöker ta dit jobb, försöker ta dit företag. Så att staten har ju tagit det ansvaret. Jo, men man kan väl också säga att staten har tagit ansvar för att hela Sverige ska leva. Alternativet är att alla bara flyttar till Stockholm, Göteborg, Malmö. Det tror jag inte är bra för Sverige ur ett större... Ja, men det är väl det som lite mer. För man läser ju ändå sådana reportage från orter där man flyttar ut kanske socialt belastade personer från större kommuner till mindre kommuner och lämpar över problem på det sättet. Så att viss rörelse finns det. Jag läste att storstadsbor är betydligt mindre benägna att flytta än folk i glesbygd. Absolut. Det är en jätteskillnad. Men varför är vi storstadsbor mindre flyttbenägna? Är det för att vi är bortskämda här? Det är för att det är roligare på alla sätt och vis att bo i en storstad. Jag tror att till och med folk som bor på landet innerst inne tycker, men de har lyckats inbilla sig själva att det är så himla mysigt med. Men det behöver inte handla om någonting är kul eller inte. Låt säga att du är gravid och du har jättemånga mil bara till BB. Det är det som händer om man flyttar ut
i landet. Det är ganska svårt att bo på landet, vet jag. Vi har ju hus i Jämtland. Både företag och även liksom det offentliga har ju rustat ner. Det får man ju ändå vara ärlig med att säga. Och det gör ju att det är bökigare att bo på landet. Jag menar, det är ju inte konstigt att det är ett bensinuppror om man bor i glesbygden. Precis. Man behöver köra bil mycket. Så att det är klart att man kanske inte då rör sig från stan därför att man har socialt umgänge och ett utbud som är på något sätt större än om man bor ute på landet. Hade du flyttat på grund av jobbet? Ja, vi vill höra dina tankar och åsikter. Maila oss på mammonsrike@efn.se. Mammons Rika. Förra veckan då firade Sveriges Radio 100 år. SR-chefen Silla Bänke, hon minglade loss i Berwaldhallen med storheter som Kungen och Silvia, Pernilla Wahlgren, Sofia Wistam, Mikael Bindefeld, Jill Johnson. Alla var där. Utom den gamle SR-räven Anders Eldeman som jobbat 37 år som programledare för Melodikrysset och Da Capo. Åsa, det är alltså praktskandal som ska in på vågrätt 7. Det är det faktiskt. Nej men allvar, det här är ju... Det såg inte så snyggt ut. Man undrar vad det var. Det var svinigt gjort. Ja, vem var det satt upp den där gästlistan? Nej, och att de backade dessutom med att förklara att vi måste ta hand om våra nya programprofiler. Och jag menar, den listan du räknar ut, så vitt jag vet har inte Micke Bindefeld suttit och tröskat igenom Melodifestival eller Melodikrysset och allt vad det heter. Det är ju... Jag tycker det är fruktansvärt upprörande faktiskt. Att man inte tar hand... Det är ju inte någon som varit inne och vänt på radion i 2 år. Alltså 37 år. Ja. Alltså hade det hänt i fotbollsvärlden? Ja, de hade sökt upp Silla Bänke och undrat vad som låg bakom att man inte tog hand om en trotjänare. Jag menar, det är ju som att inte släppa in Zlatan på Friends Arena som det hette förr, Strawberry numera, Nationalarena. Varför skulle man inte göra det? Jag fattar inte det. Jag tyckte jättesynd om Anders Eldeman när jag läste den här artikeln. Men sen så såg jag en uppföljning att han hade blivit jättestöttad sen av kompisarna i Stallbröderna som är någon slags sällskap för gamla gubbar som har varit med i showbiz. Och då kände jag direkt att sympatin sjönk lite för att han var med i någon slags lite ordenssällskap. Ja, och de har lite tunna mössor så. Har du sett mössorna? Ja, men det är väl jättebra att han har ett socialt sammanhang. Ja, jag kan säga att det var fler stora profiler på Sveriges Radio som inte heller var bjudna på den här festen. Man kan ju undra vad det var för klåpare som hade satt ihop. Förmodligen outsourcat till en eventbyrå eller festfixare som... Kan det vara att Micke Bindefeld som var lite deep state och drog i gästlistan och fixade helt enkelt? Var någon av er där? Nej, det har ju inget med Sveriges Radio. Men alla du har lite nej, radio. Nej, men det är inget kriterium uppenbarligen. Det är bara att man är kändis, då får man komma. Nej, jag finns inte på någon sån. Finns det inte en ganska lång SR-tradition av att inte bry sig så mycket om folk som har gjort oerhört mycket för företaget? Det är inte första gången som någon äldre radioprofil ratas i något viktigt sammanhang och känner sig förbisedd. Och det är väl en del av företagskulturen där faktiskt. Jag vet inte hur många jag vet. Jag tänker på Björn Elmbrandt. Jag tänker på bekanta som har jobbat på Sveriges Radio i åratal och sen blivit utlasade och inte fått tack och hej eller minsta lilla tårta sista dagen. Det är ett företag med usel personalpolitik överhuvudtaget. Så. Dålig stil. En toxisk arbetsplats. En toxisk arbetsplats. Själva antitesen till EFN. Jag kom på att jag har ju ett program på Sveriges Radio. Jag var inte heller bjuden. Nej. Går jag på nu? Och du skrattar. Du har ett eget program. Du borde koka in ord. Så jag måste genast protestera mot att det är en toxisk arbetsplats. Jag måste ta ansvar här nu för mitt fortsatta kontrakt. Vi stannar kvar inom public service för SVT:s nya barnprogram Hjärnsläpp har verkligen anammat framtiden. I eftertexterna så står det att programmet produceras med stöd av AI, lite av en underdrift. När man tittar på programmet så är det en ganska stor del av innehållet, vilket inkluderar programledarna, som är gjort av AI. Har ni tittat någonting på det här? Du som har mindre barn, har du kollat på Hjärnsläpp? Inte så små. Nej. Men, och du har ju barnbarn. Ja, jag tittar. Skulle du placera dem framför Hjärnsläpp? Nej. Nej, varför inte då? Nej, men det var för dåligt. Ja. Det var faktiskt riktigt pajigt var det. Finns det någon moraler här, Olof? Vad säger du? Att liksom manipulerade bilder som man sätter barnen framför? Jag kan inte...
Jag är ledsen. Du är inte upprörd? Nej, det kan jag inte. Utan, jag menar, i det enorma flödet som finns så kan jag inte säga... Det finns nog 1000 andra saker som är större hot mot unga barn än ett AI-genererat barnprogram på SVT. Men det är frågan om är alltså, man visar upp bilder som barn uppenbart inte fattar om det är sant eller på riktigt. Men så först tänkte jag så här, vad spelar det för roll? Ganska obehagliga. Om det hade varit tecknat, animerat, då hade vi inte blivit upprörda. Men nu så blir det därför att det ser verkligt ut fast det inte är det. Ja, men jag tycker att det är svårt att förklara för barn. Var börjar och slutar verkligheten i det här? Jag har något behov. Var börjar och slutar verkligheten? Ingen aning. Men ska man bara slå sig till ro med det då? Ja. Jaha, okej. Jag ska fan tänka på det, Olof. Jag ska nog slå mig till ro lite mer med det där. Men bara låta det gå. Man måste ju välja sina strider. Anders Edelman... AI. Men det enda fascinerande är hur snabbt vi har gått från att vara fascinerade av AI till att mest bli irriterade av AI. Om företag gör annonskampanjer med uppenbart AI-genererade människor i, då blir folk sura numera. Ingen blir imponerad, man tycker bara att det var hemskt. Nu har ni gjort det här så billigt och det här känns som det är något dåligt plötsligt. Det var inte så här för 3 år sedan. Public service har ganska stor budget. Borde de inte ha andra resurser? Liksom? Eller har resurser ekonomiskt hårt pressade kan man ju läsa det är hela tiden. Det är de också. Men... Ja, men jag tycker det är deppigt att en hel generation illustratörer och grafiska designers i princip blir arbetslösa. Men då får de flytta till jobben. Då får de flytta till Skellefteå. Ja, Arboga kan de säga. Ja, men å andra sidan då går vi tillbaka. Ja, men de som tryckte i bly på tidningarna, var vi upprörda över det? Alltså, grafikerna, jag tyckte väldigt synd om grafikerna som fick sparken från Dagens Nyheter. Ja, men vad gjorde du åt det? Vad gjorde du åt det? Jag var snäll mot dem i fikarummet, för de blev omskolade till layoutare. Jag bara menar att teknikskiften kommer vi ju alltid. Det har du helt rätt i. Alltså liksom, det är klart att det är otroligt deppigt att man som... Jag återkommer till varvet i Landskrona när det plötsligt blev så att de byggde billigare i Sydkorea. Det var ju naturligtvis personliga traumor, men det är ju svårt att göra någonting åt. Men jo, det är det. Men det tråkiga med just det här programmet, det är att det blir en sämre produkt. Det är ju det. Alltså att man fasar ut yrken som grafikerna därför att vi har bättre teknik. Det är ju liksom, kan man inte säga något. Det blir sämre men billigare. Det här ser för jävligt ut. Nej, och det är som man kan ta träskor och slå sönder datorerna. Sabotörerna i Frankrike. Industrialismen. Exakt, det vi kan göra. Vi behöver träskor och sån smash rakt i hårddisken. Ja. Riksbanken och Erik Thedéen sänkte i tisdags räntan till 1,75%, men signalerade också att nu är det färdigsänkt. Och då undrar jag, kommer du binda räntan nu, Åsa? Ja, men ska man det? Tycker ni det? Svara istället. Det beror helt på vilken lånebörda du har. Stor. Ja, då hade jag kanske bundit en del. Det hade det? Okej, då ska jag gå till min bank och säga det. Det beror lite på om man vill ha den försäkringen. Man betalar försäkringspremie. Men är det Thedéens signaler kan man skita i. För vad han säger spelar ingen roll. För de kan göra något helt annat. Men så jag menar, konjunkturen är ju jättesvag. Nu får de ju både ett jättestimulans av politikerna och av Riksbanken. Vi får se om det kan chockvakna den svenska ekonomin. Då kanske det kan gå uppåt. Fredrik Stragran har en helt annan räntestrategi. Mer Göran Perssonsk. Den som är satt i skuld är icke fri. Nej, jag har aldrig bundit räntan, för jag tror alltid att det är någon som försöker lura mig. Och jag har alltid tänkt att någon försöker lura mig även när jag tar lån. Så jag har bara amorterat jättemycket. Så jag har kanske 400 000 i lån. Då överlever. Fredriks pappa är bankdirektör. Han säger bara för att han ska få tjejer. Ska dras. För att jag ska få tjejer? Är det? Borde jag skrivit det på Tinder? Att jag har bara 400 000 i lån. Alla bara swipar höger. Nej, de trycker sig genom skärmen. Vill du leva skuld? Jag försökte vara lite rolig, så jag skrev att jag citerade mitt eget ett gammalt TV4-klipp som blev bra. Så jag skrev att jag gillade mysiga hemmakvällar och transcendentala kraftfält. Ja. Och jag fattade inte att man kan inte vara ironisk på Tinder. Så jag gick på så många dejter och var så här: shit vad alla tjejer är inne på yoga. Folk satt och pratade om... Och du ville bara prata om dina det här med kraftfält är faktiskt intressant, Fredrik. Jag har faktiskt hållit på lite med det.
Ironi funkar inte på det. Nej. Men det är ett bra tips där. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Ja, Olof, du är inte bara här för att prata om styrräntor. Vi ska också avhandla din utmärkta bok, Den sista lägerelden. Det som jag tycker är intressant i den här boken är att allt är ekonomi, men det finns en ganska viktig mänsklig faktor när alltså ersättningsnivåer, avtal trissas upp i miljardnivåer. Är det liksom, men jag ska inte bara prata om liksom penisstorlek här, men det finns ganska mycket prestige här. Ja, men det, absolut. Och psykologi, och där man ju kan säga att nu kan ju alla EFN-tittare att Viaplay-aktien kraschade då när Telia och TV4 och allt det gick åt helvete. 2023 kan man ju säga. Bubblan sprack. Och det finns ju allt från liksom tulpanerna på 1600-talet. Jag menar, vi hade ju minusränta eller nollränta, vilket gjorde att Viaplay kunde expandera. Och 3 aktörer i Norden som eldade på varandra, eller i Sverige, och drev på. Och det är ju ändå så att när Premier League, kanske den mest kommersiella rättigheten, en av de mest kommersiella rättigheterna i världen, när de skulle sälja sina internationella rättigheter, då behövde de en marknad där det hände någonting. I hela världen väljer de en marknad 2020, Norden. Ja, därför att det var det mest konkurrensutsatta. Och i efterhand så kan man ju undra, hur gick det till? Men så är det ju med alla bubblor. IT och allting. Vad är det som gör att folk tappar huvudet och köper rättigheter för priser som egentligen inte bär sig? Var det någon speciell affär, någon speciell rättighet som liksom markerade början på slutet här? Ja, men det är egentligen 2020 där de förlänger Premier League i Norden för 25-26 miljarder på 6 år. Där ju Premier League, bara se den engelska ligan, kostar runt 1,6 miljarder. Alltså kostar det för dem att sända per säsong bara i Sverige. Det är väl en affär som sticker ut, men då måste man också ta upp att Telia som ägde TV4 köpte Champions League för 1 miljard per säsong. De affärerna sticker ju ut naturligtvis och var liksom galna affärer. Jag reagerar alltid när de här nivåerna liksom steg hela tiden, så tänkte jag alltid men det här har de räknat hem. Det här finns en liksom kalkyl. Men sen när man läser din bok så inser man att nej, det fanns det inte alls. Nej, och det är ju konstigt att det här med bubblor kan inträffa gång efter annan, men folk tappar ju lite huvudet. Och jag tror också att det finns ju likheter med... Dels fanns ju teknikskiften som gjorde att man liksom nådde ut, och det har ju blivit... Ja, det är massa faktorer som påverkar som gjorde att man liksom trodde att men tar vi bara de här rättigheterna, då kommer vi liksom dominera, ungefär som i IT-eran. Och så blev det inte så. För att... jag läste också den här boken. Grattis! Tack. Grattis, verkligen. Och att du så bra kan förklara pengar. Det är alltid väldigt svårt att förklara sånt här. Men du gör det alldeles utmärkt. Stor pedagogisk geni. Tack. Jag som är journalist och jobbar på Aftonbladet och som ju ägs av Schibsted som köpte in sig i Viaplay. Vi tänker ju, som journalister så tänker vi så här, oj, de vet vad de gör. Man måste ju hoppas på det i alla fall. Och sen så bara brakar åt helvete. Och så blir vi väldigt svettiga där och tänker, de här nedskärningarna kommer att kosta oss massor. Och nu förstår jag förstår väldigt, väldigt mycket mer nu av min egen bransch. Det är en thriller ju. Ja, och Schibsted gick ju från att förlora 300-400 miljoner på att köpa Viaplay efter kraschen, och det gick åt helvete. Men sen köpte de ju oss av Telia, för Telia vill ju inte, så att nu ägs ju TV4 av Schibsted, så att Aftonbladet och TV4 finns liksom i samma koncern. Och det finns ju en dragningskraft till rörlig bild, och sport har ju den här dragningskraften att folk vill se det. Och för mig var det så fascinerande när jag satt i somras och det blev bråk om EM. Viaplay bråkade med TV2, vilket innebar att alla kunde inte se det. Och så massa politiker som är populister kastar sig in. Ja, men alla ska kunna se allt. Jag blev så provocerad av det. Och sen är inte vi journalister bättre. Vi kan liksom inte ställa frågor till Magdalena Andersson och Jonas Sjöstedt. Ja, men i och med att det kommer in pengar så får ju tjejerna lika mycket prispengar som killarna. Just det, de säger att alla barn har rätt att se... Precis. Och hon sa så här att de var skitförbannad och sa, när Sverige tävlar och vinner, då ska hela svenska folket kunna vara med och heja på. Är det en medborgerlig rättighet? Nej, alltså? precis. Ja, men jag tänker så här, om Kent återförenas, borde hela svenska folket
gå och se det på det ska inte kosta pengar. Ja, men jag har ju som exempel just eller Håkan Hellström. Eller Absolut. museer. Varför ska vi betala inträde till museer? Men vi ska kunna se sport. Eller Astrid Lindgren. Ska vi dela ut Astrid Lindgrens böcker? Jag vet att de finns på bibliotek innan ni mejlar mig. Men om alla, lika många som ser ett... Fri entré till Junibacken så är det. Hallå, Det är jättedyrt. Ursäkta, men jag måste ändå säga, jag tycker att Magdalena Andersson har en poäng. Hur mycket av våra skattepengar har inte gått till idrotten? Vad får vi som tv-tittare för det? Ingenting! Nej, det är en bra poäng tycker jag. Jag kan svara på, för det första har de politikerna knappt höjt insatserna till, det ligger på dryga 2 miljarder och legat hur många år som helst, oavsett om det är borgerligt eller rött eller blått. Och de är lika patetiska allihopa och vill kasta sig kring medaljörer men vill inte ut och ge pengar till utsatta eller föreningar i utsatta områden. Nej. Politiker, det är rött kort om jag hade haft det här. För att, de gör bort sig själva. Det är som när Annie Lööf öppnar en ambassad i Qatar som näringsminister och så 8 år senare sitter hon och Anders Holmberg. Jag vill bojkotta VM i Qatar. Jag menar, liksom, det är ju sånt som gör att jag vill riva alla röstkort jag har. Jag tappar all lilla förtroende jag har och respekt. Det är väldigt intressant när du skriver om så kallad sportswashing apropå Qatar, och idrottsministern i Qatar säger själv att anledningen till att folk överhuvudtaget vet om att vi existerar är idrott. Ja. Att det har funkat hela. De har vräkt in, nästan ännu mer än vad Handelsbanken vräkt in i EFN, har de vräkt in pengar i idrott. Ungefär samma. Vakta din tunga. Banktvätt. Det är inte det. Vakta din tunga. Detta är banktvätt som jag är med i. Från sporttvätt till banktvätt. Jag är här för att analysera det och förändra inifrån. Men jag har en fråga till här. För att, som journalist så är jag ju liksom så syrak på detta att allt vi gör ska anpassas till den unga publiken. Ingenting får vara mer komplicerat än att det kan liksom presenteras i TikTok-format. Där har jag gjort mig syrak som sagt. Men jag har ändå tänkt så här, det finns någonting som är evigt och konstant och det är fotboll. Det är 90 minuter, 22 man på plan och så vidare. Så läser jag din bok. Om den här Florentin Perez. Ja, just det. Vad är han egentligen? Han är ordförande i Real Madrid, ja. Han tycker så här, nej men unga människor, de är för rastlösa, de orkar inte se en hel match. Så han föreslår på allvar att man ska korta. Ja, ett alternativ var att korta matcher. För han vill ju bryta loss de stora klubbarna för att liksom bara de största klubbarna i världen ska möta sin superliga. Ja, jag vet. Ja, och då var en annat alternativ att korta matcher. Och det ser vi i massa sporter. Att man ändrar. Jag menar bordtennis. När jag spelade bordtennis som liten, då var det bäst av 3 eller 5 set till 21. Men det var för lite dramatik. Så nu spelar man bara kortare set för man vill ha mer dramatik. Så nu är det bäst av 7 set till 11. Saudierna har ju en golftour som heter Live Golf. Då har man liksom begränsat bara 3 tävlingsdagar. Alla börjar spela samtidigt. Går mycket snabbare. Lite Formel 1-brudar när de delar ut priser och liknande. Så att det pågår redan. Förändring av sport. Men ingenting får vara i fred. Alltså, jag blir nästan på riktigt när jag läser. Jag har lite problem med fotboll och det är att det händer inte så väldigt mycket. Men det blir väldigt sällan, det blir väldigt sällan mål. Jag har funderat på ett sätt man skulle kunna göra. Det handlar inte om att förkorta matcherna. Jag tänker så här, en typ av barriär runt planen. Så att, för bollen åker ju ut hela tiden. Om någon springer och hämtar den och sen är det inkast. Jag tänkte så här, en sarg. Men det finns i innefotboll. Så det finns i innefotboll. Kan du kolla på det så kan vi andra kolla på fotboll. Ja, för trots allt är det ju så att fotboll är liksom världens största sport. Och jag menar, alltså det är möjligt att Florentino Perez har rätt att unga människor inte har den, att de inte orkar. Men det får vi ju se. Liksom, i Sverige är det inte så. Jag menar, går man på Hammarby eller Djurgården eller AIK, det är otroligt mycket unga människor som står och visst de gillar att tända bengaler men de är ju på matcherna och gillar fotboll också. Jag tycker också, för att knyta ihop detta, alltså själva titeln på boken, Den sista lägerelden, för det finns ju också en motrörelse här. När Florentino Perez ska starta en superliga så är det ju supportrarna som sätter stopp. Kommer den här motrörelsen stå pall? Bra fråga som jag inte kan svara på för att det finns inte riktigt svar. Men det är klart att jag tror att varför allsvenskan i Sverige är populär tror jag för att man är nära, man känner att det är något
alternativ till den här liksom mer cirkusartade där Alexander Isak kan kosta 1,65 miljarder kronor. Men då är man närmare allsvenska och jag tror att de motrörelserna kommer finnas. Det betyder inte att man inte kommer röra sig åt andra hållet. För det är ju så att fotbollen har ju gått från lokal angelägenhet till en global angelägenhet. Att Manchester United funderar nog lika mycket på vad säger de 200 miljoner i Asien. Hur mycket prylar köper de kontra de 70 000 som kommer och ser matchen i Manchester? Det är lika viktigt, eller kanske till och med viktigare, att hålla sig väl med dem i Nordamerika och Asien. Så att det är det som har förändrat hela bilden för de allra största klubbarna, för Florentino Perez och dem. Och då är det är som en kapitalistisk maskin. Spelarna vill ha mer, agenterna vill ha mer, alla vill ha mer pengar. Så man bara liksom dammsuger upp marknader och säljer rättigheter och prylar och allt möjligt. 2007-2008 så kraschade den internationella aktie- och finansmarknaden. Då hette det att nu har vi lärt oss av våra misstag. Återstår att se det. Men tror du att liksom den internationella sporträttighetsmarknaden har på något sätt lärt sig något av de krascher som har varit de senaste åren? Det har man definitivt inte. Och jag menar, det är ju så att det har stannat av på flera marknader. Och till exempel i Storbritannien så har det ju till och med blivit sjunkit. Intäkten för Premier League per match har sjunkit. Vilket gör att de går ut i Norden, Nordamerika, Asien. Och därför lagen åker och turnerar där. Och det här ser man över hela världen. Att sättningar på olika ställen. Fortfarande finns väldigt mycket pengar i USA. Men det har också blivit en trend att det som vissa rättigheter tar alla pengarna. Det är så att det finns en idrottsrättighet i världen som tar var 5:e krona som läggs på sporträttigheter. Alltså var 5:e krona går till en enda sportliga. Och det är NFL, den amerikanska fotbollsligan i USA. Den är så otroligt populär. Den tar alltså var 5:e rättighetskrona i hela världen. Otroligt. Ja. Hörrni, vi skulle kunna sitta här och prata sport och fotboll och rättigheter halva eftermiddagen. Tackar. Men det hinner vi inte. Men du som tittar, du borde även läsa den här boken. Du kan vara måttligt sportintresserad, du kan vara måttligt tv-intresserad. Men ja, den är väldigt läsvärd. Läs den, köp den. Ja, man kan låna på bibliotek vill jag. Det kan man också göra. Shop och Sally. Bing, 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 bing. Vi tänker inte släppa dig förrän du har avgivit en köp- eller säljrekommendation. Ja. Köp eller sälj den här veckan? Sälj. Vad säljer du? I så fall skulle jag sälja. Jag vill sälja mina globalfonder där jag har min pension. För att det bara känns som att det är helt ohållbart. Det bygger liksom på någon AI-hype. Så att det är väl i så fall det om man tänker mer finansiella placeringar. Sälj globalfonder, säger Olof Lund. Fredrik Strage då, köp eller sälj den här veckan? Jag köper. Jag har läst Olofs bok. Han skriver mycket om, eller en hel del om UFC, Ultimate Fighting Championship. Alltså MMA-ligan i USA och hur till exempel Alexander Gustafsson, The Mauler, kanske inte är lika känd som Björn Borg eftersom det är så pass få som ändå har tittat på det. Men jag skulle vilja köpa en ny sport som jag har upptäckt. Och jag har tittat lite på MMA, men jag har lite problem med det när någon blir nedslagen och avsvimmad och de fortsätter att slå personen i fråga i huvudet. Jag får dåligt samvete av att titta på det. Så jag har hittat den här nya sporten, eller okej, den är kanske 10 år gammal, som kallas för PFC, Pillow Fighting Championship. Det är alltså kuddkrig. Med 2 fighters i en boxningsring med varsin kudde som pucklar på varandra med kuddarna. Och så får man poäng för hur snygga träffar man gör med kuddarna. Lite mjukare, men det ser väldigt graciöst ut för det är alltså riktiga MMA-fighters som håller på med det. Och flera av dem har bakgrund inom brasiliansk capoeira. Så det blir väldigt graciösa rörelser i det här kuddkriget. Var kan man se det här kuddkriget? Det finns på YouTube och senaste mästerskapen ägde rum på Disney World i Florida nu i augusti. Rättigheterna. Åsa, driv upp seriositeten här. Ja, men det ska jag göra faktiskt. Köpa eller sälja? Nej, men jag köper Fredrik Lindström. Alltså den Fredrik Lindströms nya diktsamling som heter Hoppas hoppas. Den är underbar. Och den här är verkligen för de som tror att de inte kan förstå poesi. Eller att det här är för svårt och tråkigt och krångligt. Det är det poesi inte för alls. dummies. Ja, eller för alla skulle jag säga. Det är roligt,
sorgligt tänkvärt. Det är ett universum mellan de här pärmarna. Så den här rekommenderar jag. Han skriver bra. Jag minns hans novellsamling Vad gör alla superokända människor hela dagarna som kom för 25 år sedan, tror jag. Och sen tror jag han har skrivit en diktsamling som heter Jag är en sån som bara vill ligga med dig, Fredrik. Ja, men det blir jag sugen på, för jag har aldrig fattat det. Jag har alltid känt att jag är för grund människa för att ta in teori. Alla som alla läst poesi. Ja. Vem är på Hoppas. Ingen aning. Det är AI. Åsa Linderborg, hon köper Fredrik Lindströms lyriksamling Hoppas. Det var sista ordet för oss på Mammons rike. Tack för att ni tittade. Tack än en gång Olof Lund för att du gästade, och tack till dig som tittade. Men ännu större tack till dig som mejlar in ris, ros eller bara idéer på mammonsrike@efn.se. Tack för att ni tittade och hej då. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.